Hej allihopa och välkomna till vårt nya podcast. Första avsnittet av Bara fotboll. Där vi kommer snacka bara fotboll. Inget annat, inget mer, inget mindre. Och den här showen presenteras av Gemenskap Kulturföreningen i Vänersborg. Och är sponsrad av både The Right Way AB och Guldjobbet här i Vänersborg. Och såklart med mig har jag ingen mindre än Vänersborg-legend Ramadan Abdu. Där har du. Där får du en applåd av mig också. Thank you, thank you. Är du varm och redo? Jajamän, det är klart. Aj. Det är mycket fotbollssnack som det kommer att vara. Ja. Och tanken är, vi börjar från grunden. Det har varit en galen transferfönster. Hektiskt. Något som aldrig har hänt någonsin. Nej, jag tror inte det alltså. Stort. Vad är grejen där? Vad har hänt? Vad är höjd? Hur skulle du, alltså, kan du förklara det eller beskriva det i ett ord? Alltså, i ett ord, det blir nog svårt, men i en mening då, du får en man mening. Man kan väl säga, det räcker väl med att säga att Messi och Ronaldo har bytt klubbar. Tänk dig. De som har dominerat senaste åren, så det är intressant. Ja. Och de här, just de här två övergångarna kommer vi prata lite djupare om i nästa avsnitt. Så häng kvar och se nästa avsnitt vad som kommer sägas om det. Men allmänt då, hur hade du förväntat dig en sån här väldigt hektisk, som du Nej, sa? Nej, alltså det såg ju inte ut som det. Alltså Messi såg ut att stanna i Barcelona. Ronaldo såg ut att stanna för bara 2 veckor sedan. Såg det inte ut som han skulle någonstans. Men sen kom allt väldigt snabbt. Pengarna måste in. Ja. Och sen alla Paris övergångar var ju också. Ja. Det var ju väntat att de behövde förstärka. För de har ju varit en besvikelse i CL de senaste åren. Även fast de har gått långt. Men det har inte kostat dem mycket. Det var inte det vanliga PSG. Nej, de har faktiskt värvat väldigt många bra spelare på free transfer. Den de betalade för egentligen var väl Hakimi. Annars har de ju fått Donnarumma, Ramos, Wijnaldum och Messi. Helt gratis. Tänk dig. Tänk dig vilka spelare de har fått gratis. Nej. Alltså, i franska ligan så är det absolut, det finns inget snack, alltså. PSG måste vinna ligan. Ja, de vann ju inte senast heller. Nej, så det ska inte vara en sån, utan nu är det slut, nu måste de vinna. Frågan är om de vinner Champions League, det är den, men jag tror ligan så är det kört. Ja, ligan tar ju alla för givet. Jag tror inte det är någon stor bedrift att de vinner ligan ens. Men nu förväntar ju sig väldigt många att de är favoriter till CL också. Att åka ut i semifinal hade varit en besvikelse för dem. Absolut. Särskilt när de kom till final. Ja. Sen det är CL, man vet aldrig. Vem som helst kan slå vem som helst. Men är det något år de ska göra det, så är det ju nu. Nu eller aldrig. Det är ju stor chans att Mbappé kan ju sticka nästa sommar. Ja. Så de kanske bara har ett år på sig. Vad tycker du om det där dramat som hände där? Alltså? Ja, det är väldigt sjukt. Miljarder som byts på här och där. Och sen. Jag vet inte, vad hände? Skulle de någonsin släppa honom? För de bygger ju ett lag för att vinna Champions League. Och det är det här som är chansen, liksom. Nu eller aldrig. Ja, men sen får man också tänka. Mbappé har varit Real support sedan han var ung. Velat gå väldigt länge, förkastat 5 kontraktförslag. Och då får man då överväga, är det värt att behålla honom i en säsong eller få 2 miljarder nu? Men sen har väl de förhoppningar kanske om att han ska ändra sig. Men har man ändå tackat nej till 5 förslag, jag vet inte. Real kan ju redan signa han i januari. Några
pratade om att det var kanske en sån här maktfight eller vad. Ja. Ah, visa vem är mäktigast liksom. Alltså, vi bryr oss inte om pengarna. Ni får honom gratis men nästa år. Men nu han är våran. Ja, jag tror för Paris är det väl också lite... De har ju aldrig haft riktigt de problemen med pengarna. Så jag vet inte om de ens inser hur mycket pengar det är de får. Ja. För de kanske det handlar mer om att bevisa att nej, vi är inte de som släpper storstjärnor. Nej. Så det kan ju vara det också. Men från Frankrike till Italien då. Hur vad tycker du om transfermarket eller transfersäsongen i Serie A? Alltså Juventus har ju tappat Ronaldo såklart. Det är en stor grej. Sen var de hörde det var till och med rykten om att Dejan Kulusevski var på väg bort under sista dagen. Vilket är lite konstigt kanske med tanke på att de tappar Ronaldo inte ja. Men Dybala finns där. De har Dybala, de har Morata, de har Chiesa. Mm. Men det är ju frågan om de klarar sig på tre anfallare också. Men nu blev Dejan kvar. Jag tror ändå han kommer få en del chanser. Så det gäller väl att ta vara på det. Men detta året kommer nog Chiesa rankas före honom. Det var ju ett tag under förra året där Dejan nästan gick före. Ja, precis. För men, han hade en sån här form liksom. Ja, han var stabil när han fick chansen. Och sen, men nu gjorde Chiesa ett väldigt bra EM. Absolut. Chelsea la bud på han för över 1 miljard denna sommaren. Men Juventus vill inte släppa iväg han. Nej. Jag tror han är något för framtiden också för dem. Ja. De vill behålla honom i några år till såklart. Ja. Men Inter då? Om vi flyger till Milano. Inter... Jag trodde ändå de skulle göra lite mer förstärkningar, men det blev väl bara Jack och Dumfries som kom efter Lukaku stack. Det var ju det var en sån här övergång i smyg. Ja, det var nästan ingen pratade om det. Det var nästan som det var klart innan. De var förberedda, så när Lukaku blev officiell så blev nästan Jack officiell direkt. Och då, han har ju varit på väg bort mot till både Juventus och Inter innan. Mm. Jag tror inte han var så önskad i Roma. Så, nej. Och han ville ju framförallt bort. Han kanske inte funkar med Mourinhos spelstil. Eller? Ja, jag vet inte. Han var ju redan förra året också att han ville till Juventus. Men då ville inte Roma släppa honom. Men nu blev det officiellt ganska snabbt och Dumfries gjorde ett bra EM, så han ersätter Hakimi på högerbacken. Så de har ju fått in helt okej ersättare, men jag ser dem inte starkare än förra året. Nej, såklart, de har ju tappat två styrkor i Lukaku och Hakimi som kan absolut kosta dem ligan. Vi stannar i Milan och vi pratar om Milan. Inte så jättemånga förstärkningar egentligen. Det är väl mer att de har säkrat upp Tomori som var på lån. Mm. Som var väldigt bra. Och sen har de ju förstärkt med Giroud eftersom Zlatan kan ju inte spela riktigt alla matcher längre. Och Giroud gjorde det bra. Han gjorde 2 mål förra helgen. Så det breddar nog deras trupp. Ja. Vad tycker du om Zlatans roll den här säsongen i Milan? Vad har han för roll, skulle du säga? Han ger ju ett lag en annan mentalitet. Det är ju alltid vinna. Milan är väl annars genom åren känt för att ha ganska loja brasilianska spelare som tränar lite lätt och tar allt väldigt lätt. Det är väl inte Zlatans stil precis. Sen tror jag det hjälper också. Han motiverar ändå truppen till att sikta högre än vad de kanske egentligen är kapabla till. Absolut. Sen är den här vinnarmentalitet liksom. Ja. Som han har med sig. Ja. Men vi låter Italien vara där. Vi går över till Spanien. Där är det mycket som hände. Ja, det var mycket på sista dagen där.
Barca släppte Griezmann. Jag menar, så Atletico släppte vidare Saul på... Men vad hände där med Griezmann? Alltså, vad, är den där historien klar? Är den färdig? Det är helt färdigt i princip. Alltså, det är ju ett lån till nästa år med köpoption. Mm. Och då betalar de 10 miljoner euro för att ha han till nästa år. Och sen vet jag inte riktigt vad det var. Men vad har Barca fått av Griezmanns tid med dem? Nej, men det är väl det de är lite, lite besvikna på. Sen, sen handlar det ju mer om att rädda ekonomin just nu. Och Griezmann har en väldigt, väldigt hög lön. Mm. Så de fick nästan bort, är det mellan 6-8 miljoner i veckan på att få bort den lönen. Men, och det är något vi kommer att prata om också när vi pratar sen vidare om Messis övergång. Ja, men ja. Hela den här ekonomi, hela bilden i Barca. Hela är, kaoset. Ja. Det är det, det. Det är rättare sagt, det är ett kaos. Ja. Men Depay gör bra ifrån sig. Ja. Bra, bra övergång. Ja. Mm-hmm. Sen sålde de ju också Emerson till Tottenham under sista dagen för 30 miljoner euro. Amen. Amen. De fick också en talang, Moriba, som gick till Leipzig för 20 miljoner euro. Mm-hmm. Så Laporta försöker väl rädda situationen just nu. Det är väl lite det Barca får finna sig i. Jajamän, jajamän. Och han så fattig för nummer 10. Jajamän, jajamän. Tillbaka från skada, tränar. Blir intressant att se vad han kan göra. Absolut, det är kanske lite för mycket press på en ung kille, men ja. Ja, men jag tror inte ändå, med tanke på vad de har förlorat, så tror jag inte Barca är precis favoriterna till alla titlar. Nej. De får väl nöja sig med att de klarar upp ekonomin. Absolut, absolut. Och sen pratar vi om Atletico Madrid. Hur ser läget där ut innan vi går till Real? Ja, det är väl nästan så att de får börja ha lite mer press nu, eftersom de fick ändå Griezmann. De har en stabil trupp. Men det är stress, det är stress. Alltså, de är favorit. Alltså, för första gången någonsin så känner jag att Atletico Madrid är favoriter i år. Ja. De ska vinna ligan. Alltså, Barca skakar, Real Madrid inte så säkra heller. Nej, Real fick ju inte in Mbappé till exempel. Nej. Så det har ju varit ganska lugnt på för Reals sida. Men ja, det kanske... Egentligen så gillar ju Simeone att ligga lite på i skuggan och komma. Det gör han inte i år. Det blir svårt i år. Nu har de pressen och de behöver prestera. Ja. Och Real då, hur ser du på deras säsong? Vad tycker du? Alltså, de har ju legat lite lågt de senaste åren i transferfönstren. De har sparat ihop ekonomin. De var ju redo för att lägga all in på Mbappé. Nu blev det inte så. Utan de behåller pengarna. Mm-hmm. De gjorde en sista dagen värvning i Camavinga. Ja. Bra talang. Och de har ju ganska åldrande mittfält också. Så det är ju bra för dem. Och sen har de ju pengar då till nästa sommar. Absolut. Då kan de ju förhoppningsvis, som för deras skull, få Mbappé. Och det blir gratis om det händer. I så fall blir det gratis, och då kan de ju också ha pengar till eventuellt förstärka något absolut. Mer. Absolut, absolut, absolut. I England då, om vi pratar om det väldigt snabbt. Vi kommer ha ett annat avsnitt där vi pratar bara om Premier League och vad som händer där. Men väldigt snabbt, alla lag, vad är det... Alltså förutom Ronaldo då. Ja. Mest liksom... Ja, det är väl... Höjdpunkten. City förstärkt med Grealish. 1 miljard, något. Varifrån kom det där alltså? Ja, nej alltså. Jag vet. Det var lite snack i slutet av förra säsongen. Men sen efter EM så tog de tag i det ganska snabbt och sa att de ville ha Kane och Grealish. Kane blev för svår och dyr. Ja. Tottenham ville ha cirka 1,7 svenska kronor. Mm-hmm. 1,7 miljarder. Ja. Kane fick de inte, men de fick nöja sig med Grealish. Annars har de ju bred trupp. De har
haft det i många år. De har spelat ihop sig nu i ett par år tillsammans. Ja, ja, ja. Så de är stabila, vann förra året. De som har försökt utmana nu är väl United och Chelsea som har gjort, som har haft det lite mer hektiskt. Chelsea har värvat in Lukaku till exempel. Ja. Väldigt bra värvning. Kommer bli intressant att se. Och det var dyrt också där. Ja, det var över miljarden där också. Men det passar nog dem i deras spelstil. Kontringar, han som target där, tar emot, går vidare. Väldigt stark. För det funkar ju direkt från första matchen. Ja, ja. Det funkar ju direkt. Papp, på mål direkt. Ja. Han är ju väldigt stark. Och, ja, det är han. Han är inte ny i Premier League. Han är bekant. Så det är ju skillnad från Lukaku som var United nu. Han har ju, det var ju lite problem med hans diet och hälsa, ja, som de lyckades ordna i Milano. Mm. Och han ser ju mycket piggare och starkare ut nu. Ja, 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 det är. Så det är nog en uppgradering som kommer tillbaka till Premier League. Bra, bra, bra. Det var lite tyst där i Liverpool, inte mycket som hände, men ändå de... Ja, Liverpool har ju varit lite tyst om... De har hållit sig väldigt lugna egentligen. Men de har ju promotat Harvey Elliott till A-laget som har varit bra. Sen får ju de förlita sig lite på deras anfall där med Salah, Mané. Ja. Nu inledningsvis har Jota petat Firmino. Förutom, ja. Förutom i stormatchen. Sen Jota kom så... Började Firmino försvinna där, sagt den säkert. Ja, alltså... Steg för steg. Alltså, det är ju det. Alltså, Jota är ju mer av en målgörare. Mm. Firmino är lite mer playmaker. Ja. De ger ju Liverpool olika sätt att spela. Ja, ja. Jag tror... Ändå i stormatchen senast så valde de ju gå på Firmino igen. Ja. Det kan ju vara kanske ett mer defensivt val. Han kan ju falla ner. Ja. Han jobbar ju mer i defensiven kanske. Mm. Så det blir intressant. Beroende på vem man möter. Men jag hörde att det laget som har spenderat mest är i Arsenal. Men det verkar inte vara ja, så. Ja, det är nog inte många som vet. Ja. Det känns inte som de har spenderat mest, för man tänker, vad är det de har fått in? Ja, precis. Vad har du fått för värde för pengarna? De stora namnen för Arsenal i alla fall är ju Ben White som har kommit in i försvaret. Kanske lite överpris, men det är det de får finna sig i. Ja. Och sen Ødegaard som var inlånad förra året. Ja. Men jag tror att vi måste ha ett avsnitt bara för just Arsenal, jag tror. Vi har ju det här alltså. Vi har ju lite Arsenal-supportrar här i staden som vi kan bjuda in. Men det kommer bli känslomässigt faktiskt. Det brukar bli som Arsenal, va? Ja, det blir känsligt lite grann. Men ändå, alltså, om de inte hamnar i Championship så... Och de gjorde en sista minuten värvning. Vem var det? Jag vet faktiskt inte vad han heter. Nej. Men det var en japanes från Calgary tror jag. Just det, Tomayoso eller någonting sånt. Jag är inte säker, men så nu de får gärna rätta till oss. Nu är de uppe på 1,7 miljarder då denna sommaren. Fantastiskt. Ja. Vissa kan få Ronaldo för mindre pengar, men ja, det är så. Det är som det är för dem. De får kämpa. Sen har vi United. Ja. Som sagt fått in Ronaldo. Han är hemma. Sancho har kommit in. Så ja, alltså se, de har förstärkt med kvalitet denna gång. Ja. Det enda jag tycker jag saknade från det här fönstret för United, det är väl kanske en lite mer högre klass på en defensiv mittfältare. Det hade väl nog. Just nu har de ju McTominay och Fred. Jag skulle nödvändigtvis... Alltså, de är ju helt okej. Okay. Men det är väl den positionen som kanske behöver steppas upp i nästa steg i alla fall. Ja. Jag tror det, men jag tror...
Vi har pratat lite snabbt om de toppligorna och transferfönster där och så. Men vi kommer ju prata i nästa avsnitt mer om de stora namnen, om Messi och Ronaldo. Yeah. Där kommer vi ta lite mer i detalj vad som hände och sen tar vi Premier League också i avsnitt för sig. Yeah. Men jag tror att vi är färdiga idag. Vi försöker hålla det kort direkt till punkten. Så lämna gärna kommentarer om ni tycker att vi ska lägga till någonting eller har andra förslag. Och like om ni gillar det. Dislike om ni ogillar. Ni får gärna kommentera om ni har förslag på gäster som vi kan bjuda in till vissa avsnitt. Jajamän. Och de behöver inte vara bara från Vänersborg. Nämn. Så försöker vi uppfylla det. Men tusen tack Ramadan. Tack. Vi ses nästa avsnitt. Och yes. Tack så mycket allihopa. Ha det bra. Vi ses nästa avsnitt. Hej då.